Vi på Stockholm Exergi vill vara en helhetspartner till våra kunder och stockholmarna inom energilösningar. Våra partnerskap med GoSol är naturligt när det kommer till att kunna leverera solceller till våra kunder. Vi är väldigt stolta över de stegen vi tar för att bli en helhetsleverantör och kundens energipartner. När Probitas kom till oss och sökte en lösning där man kombinerar fjärrvärme och solceller så följde det sig naturligt för oss att tillsammans med vår partner GoSol leverera den lösningen med största möjliga kundvärde. Probitas och vår ägare Immanuelskyrkans församling har som ambition att vara med och vara en bra samhällsbyggare i Stockholms innerstad men också i andra delar av världen. Därför är vi väldigt glada över att vi nu har fått upp vår första solcellsanläggning här på Jarlahusets tak där Spotify är vår stora hyresgäst. Tekniskt komplicerat men väldigt tacksamma för att vi har hittat en bra samarbetsform och bra samarbetspartners med Stockholm Exergi och GoSol Energi för att göra den här implementationen lyckad. Vad skulle du säga till de fastighetsägare som står i startgroparna för att göra en investering idag? Vi på Probitas och styrelsen har ju sett fram emot att få upp solceller på våra tak och det känns väldigt bra att vi har fått börja med Jarlahuset nu. Sen finns det en hel del att fundera på, hitta rätt partner för att få de tekniska installationerna utförda på ett professionellt sätt. Och där känner vi en glädje i att vi hittade ett bra samarbete med er på Stockholm Exergi och också med GoSol Energi. Det är viktigt för oss att minska koldioxidavtrycket och minska vår påverkan på miljön. Och sen är det klart att det finns en lönsamhet i det också. Det är ju inte oviktigt när man är ett aktiebolag. GoSol Energi var tidiga med att förstå den nya elmarknaden. Idag är vi en av de ledande aktörerna som kan erbjuda helheten, både vad gäller solceller, laddinfrastruktur och gemensamhetsel. Vi är väldigt glada för vårt samarbete med Stockholm Exergi, då det möjliggör för oss att komma i kontakt med kunder som kanske inte aktivt söker upp solcellsinstallatörer utan mer är intresserade av energifrågan som helhet. Carl, vad inspirerade Stockholm Exergi till att börja med solcellslösningar? För oss handlar det om att kunna erbjuda våra kunder en helhetslösning genom energi. Ett energipartnerskap. Där är solceller en viktig del av att minska elanvändningen hos våra kunder och göra ett kostnadssmart och hållbart alternativ för framtiden.